Vi är i Malmö på Clubbrunken. Vi får höra lite. Shout out to Cannibal Fla-Fla. Sticks i byggnaden som alltid. Co-host med oss. Vad heter du? Mr. Cool. Stor shout out till The Ring Battles, WoW och Junior Studio som har hjälpt oss väldigt, väldigt mycket. Och idag har vi en battle mellan, på min högra sida, Kenny Barfighter! Vad heter du? Vad heter du? Kenny! Jag kommer döda honom, fattar ni bara det? Och på vänster sida, min då, min bonuspolare Revolver! Yeah! Vi har kört coin flip toss och det är Kenny Barfighter som ska börja. Let's do this. Är alla med? Yeah. Den här lilla fittan. Revolver. Vi ska vara ärliga om det väl. Nej, skojar. Revolver, för att gå till botten med världen så måste vi lära oss hur namnet Revolver kom till världen. Din pappa sa, du kommer skrika lite pojk, blir det på golvet ta din roll. Men pappa, kan vi inte ta pistolen? Pipan på revolven är så lång. Det var något sånt som krävdes för att du skulle komma igång. För du har inte fått någon stock någon gång som bögen. Nej, du är revolver. Pojken som fick ett skott i röven. Men du sa ju som du sa, att alla kommer falla för grupptrycket. För du vet... För din farsa sa att det var en attraktion. Han kallade det för uppskjutet. Men allting var så enkelt då. Någon ringde 112. Ge mig gunnen, ska jag skjuta 1, 2, 4, 5, 6 hål. För det går som det går. Alla rader är sjuka. Skjuter så många hål i din kropp att du kan ta den i sjuan. Men vem var det som gjorde det? Var det överse Sena med rörtången på balkongen? Var det professor Plommon med dolken i salongen? Nej, Magnus, låt mig kolla. Det var Kenny på klaffbron med revolven. Kalla för svin. Men jag vet vad du står och tänker. Du tänker så här. Fan vad grym han är! Vilka rim! Vilken timing! Och han har självinsikt. Och fan vad snygg han är! Han är en tavla! Han är ljuv som få! Han får jubel och så! Och här står jag, skägg, långstånd och tänker på att han knullar min brud igår. Men jag tänker att du är 1,92 lång, men knappast på min nivå. De öppnade dörrarna, du ville gå långt och du har glöd i din blick, men det sitter i lås. Du kommer kibit skitet och skrivet i böckerna. Du kanske siktade högt, men du pissar på fötterna. Fattar du? Jag är starkare än du. Time. Jag kommer att vinna, för jag är mig själv. Och du är ju inte jag, så det är helt klart. Lite in från Sven Holgersson. Han har släppt en skiva, men det anses inte så viktigt. Han har 363 Facebook-vänner, men ingen älskar honom på riktigt. Han har nyligen upptäckt hiphop, för titta, han ser fortfarande ut som en indie-pop-fitta. Som sjunkar till våldtäktspar med två fingrar och hänger på KB och säger till tjejer att han hatar porr i hopp om att få ligga. Du, jag lyssnar på din skiva, Apollo 11. Den var rätt bra. Men det räcker inte att vara bra och det är fan trist. För du är så jävla lagom bra att du får cracks och du framstår som en varierad artist. Allt med dig är lagom bra. Din kropp är proportionellig. Förutom en grej. Där i mitten på ditt face. Din näsa ser ut som en vanlig näsa som gått upp i vikt. Ingenting hade luktat något längre om du skulle få lukta fritt. Du ser ut som om din musta haft en svår födsel. Du ser ut som en näsa som har fått en indie-pop-fitta i röven. Om det här stället skulle sjunka efteråt så ska jag vända dig upp och ner och använda din näsa som en båt. Det enda sättet du kan vinna på dina drömmar besannas är om jag skriker mina punchlines i din ena näsborr och de kommer tillbaka som den andra.
Sen har jag också hört att du är från Dalby och jag har svårt att fatta det. För det bor 6000 där. Och du är ändå inte deras mest kända rappare. Det är han Grizzly. Alla barnen i Dalby knullar varann i röven. Utom Sven. För han hade ingen vän. Annars hade du gjort jävla äckligt. Tack. War fighter, round two. Okej. Jag måste ifrågasätta här, mannen jag lovar, jag är inte från Dalby, jag vet inte vad du har fått ifrån, jag är från Åkarp. Och sen vill jag bara säga, du framstår som lite fånig. Visst, jag kanske är lagom bra, men du är fan lagom dålig. Men okej. Revolver, vi ska vara ärliga om det vi är. Så här ikväll är det lägligt att fråga dig själv om du verkligen förtjänar det här. Jag vet inte. Jag kanske svamlar i mina tankar, men om man kollar på din standard rätt så låg och då har jag aldrig släppt någon låt och du är typ 30 år gammal. Det är klart att du är deppig som fan. Så du pumpade upp din kropp, började deffa bli stark, för du kände det lack, för det enda du ville någon skulle, det var att du skulle gett dig en chans. Men ändå fick det vara här. Konstigt. Fastän du är usel och bull, så min slutsats jag gjort är att du måste ha sugit en kuk. Jag grävde ner mig i det här. Jag undrade vems kryt det kan ha varit. Jag tänkte noga runt. Det måste i alla fall varit någon som passar din stora mun. Men jag tänkte lite mer. Det är säkert fler än en. Det är säkert flera tusen. Du har en spräckt mun, men du hinner ändå suga en kuk på vägen till akuten. För det är fan det enda du kan, slampa. Du hade inte fått stå i rampljuset även om du använde Von Hagen som pannlampa. För är det något jag lärt mig om battle rap så det fan är med det. Det är social demokrati och alla ska med. Tack för det. Tack. Revolver! Tänkte ge dig några råd eftersom jag är den äldre snubben. För det första vill bara säga att det är fett som fan att du inte gett upp den. Sen, för att lära dig bli en MC så har jag skrivit en lista. Punkt 1. Försök att inte sitta när du kissar. Punkt 2. Försök att inte rappa som Third Eye. Jag vet att du inte är van vid det, men nu är det folk som hör dig. Försök att inte ta annars dissar och göra dem trista. Försök att inte vara född. En annan viktig punkt på min lista. Jag har inte bara kritik. De där byxorna, den där skjortan och mössan när du uppträder. Kenny, du har ett underbart sinne för humor när du väljer kläder. Du klär dig som om varje gång var första gången. Och med de där skorna kan man nästan tro att du bott i stan. Och den där mössan gör ändå underverk för ditt luktorgan. Men jag hoppas du ändå kan ta till dig av kritiken. Din snok är inte så stor. Det är bara att kroppen är för liten. Gud måste känna sig kreativ när han skapar dig. Man ser på dig att din far var öppensinnig när han valde tjej. Men ärligt, jag är inte upp. Du verkar ju ha näsa för det här. Om man bortser från något bög då. Så bög att känslan av förstoppning lär påminna dig om att vara kär. Tack. Jo, Malmö! Sista gången! Slapp! Revolver. Du ser ut lite som Kurt Cobain. Lite stukad och bränd. Men du kan ta det till Nirvana. Jag menar att det är läge för att skjuta dig själv. Förutom det så är du som ett bög som är CP. Nej, men ni vet en sån bög som får den i sin röd när den glömt blöjan på lekis. Nej, men ni vet en sån bög som är knullad en gång och sen stönar för evigt. Du är så äcklig att din brud inte vill se dig, mannen, så han får alltid stå och knulla sin brud igenom brevinkastet. Men du påminner om en viss person. Du säger att jag bajtat. Men du påminner om en viss person, en pissversion av Mr. Cool. Jag tror Jimmy håller med att vad du än är så är du inte en pistol. Men skillnad på pistol och revolver, den är inte så tung. Pistolen är tung, revolven går runt. Känner sig cool men längtar tills han får ta pistolen i sin mun.
Magnus revolver. Du har kickat nog. Det låter som att Jimmy Pistola skitit ut en tvillingbror. Och du har cast flow, mannen, det är din värld. Jag har sick, sick rat, du är wick, wick, whack. Men att du är wick, wick, whack kan du ses som ett informerande brev. För du lyssnar inte på hiphop, så fan ska du kunna veta det! Time. Varför har du döpt dig till Barfighter? Din lilla nolla, du är en flicka. Detta är vad som hade hänt om vi var ett krogslagsmål. Titta. Jag hade smält dig i huvudet så det åkte av. Stoppat ner min höger i din strupe. Fyllt på med mat som en gåsmiddag. Program. Sen exalterad över manövern med högerhanden. Rycker jag med vänster nästan stämbanden. Och mannen sträcker ut dem nästan en meter. Ska spräcka banden så du inte kan få någons röst i denna battlen. Fattar ni? Jag täcker detta golvet med draperi och gör ett slakteri av denna klubben som vi battlar i. Stirrar ni? Det hindrar inte mig, jag har hybris. Stoppar Adams äpplet in i munnen som en julagris. Chockar publiken, hör paniken, lyfter sulan min och suddar bort din fula min. Du säger att jag inte flowar när jag rappar, så jag tycker det är bäst att du backar. För det är så lockande så stoppar mig, vänder bort armar som blockar mig. Sorgen chockade, fans blir knockade, slocknar när jag greppar dina reben hårdare. River ut hela din bröstkorg, blottandes rutten fläst så flottare. Känner mig som en toy, shoppar i min bröstkorg. Plockar ner, shoppar ner kroppsdelar och stoppar ner. Rycker tarmen från magen och proppar ner hela kroppen i den som en korvstoppare. Egentligen hade jag inte behövt bli så aggressiv i denna rond, men... Battles är som South Park. Kenny måste dö varje gång. Snap! Malmö, make some noise! Also battles.com, kolla oss upp på Facebook och kolla oss upp på YouTube. Subscribe, right. Like, all that good stuff. Tror vi går in direkt i det? Yes, vi har en vinnare. Oh, vem är det? 3-0. Vem är det? Jag är E.T. Van. Är du helt dum i huvudet? 3-0! Malmö, ni med? Ja! Yeah. Malmö, ni med? Ja! Yeah. Revolvo! Ja! Yeah. Domare! Hult! DJ, spin that shit! Jimmy Pistol, din mammas ansikte. Vi har idag med Barfighter, Kenny Barfighter mot Revolver. Jag tyckte första ronden tyckte jag var jävligt jämn. Jag tyckte båda två är sina bästa ronder i första. Jag sätter nog en... sätter nog fan i mig lika på första ronden. Sen tyckte jag... Barfighter gjorde... körde... Jag vet vad, jag tycker inte... Barfighters andra ronden gillade inte så mycket. Det var mycket såhär... kuksugargrejer. Jag vill säga, så jag tycker Revolver typ såhär edgade när han tar det. Och sen tyckte jag att sista ronden var ganska jämn, som jag vill säga, jag vill edgade till Revolver också. Så jag jävlar den på något jävla vänster, lika Revolver. Så finns det Revolver helt enkelt. Yes, what's up? Dinas från Nya Gränser här. Vi har sett på Revolver och Kenny Barfighter. Jag tyckte matchen var sjukt fett. Som Jimmy sa innan, jag tyckte faktiskt första var bästa ronden. Jag diggade med alla nässkämten som Revolver drog. Och sen så gillar jag att han rebuttlar i andra ronden då. Att, Kenny, han rebuttlar helt mycket, så det tyckte jag var riktigt fett. Men jag tycker Revolver edgade som fan faktiskt i tredje. Där visade han verkligen att varför han skulle ha matchen. Ja. Tja, sparkord, kaffeotiska inspelningar, kolla precis på The Wonder och Kenny Barfighter. Sjukt fet match, 2-1 ska jag till The Wonder. Ja, jag vet inte, båda var skitgrymma, särskilt sista ronden för Kenny Barfighter, men The Wonder tog nog varje rond. Nej, det är så inte. Ja, men ja, nej, två ronder, de två första, självsäkerhet, skitbra ronder.